så drog in och kallade hiss i det här huset. En hiss från slutet på 80-talet. Den är byggd i slutet på 80-talet eller i början på 90-talet. Jag är inte 100 säker, men något sånt. Här är den. Den tyder från hiss. Lite vacker i alla fall. Stoppknappen som man inte rör eller slissar.